I denna genomgången ska vi göra uppgiften lösa följande ekvationer och kontrollera mina svar. Och nu när jag löser ekvationer, då kolla gärna på min hemsida dallasmatte.se om du inte känner dig trygg i balansmetoden. För balansmetoden måste vi ha koll på och använda oss av när det är enklare ekvationer också. För då kan vi lösa det med den metoden även svåra ekvationer. I A har vi 74 är lika med 1,6x minus 12. Spelar ingen roll om vi har x på höger sida eller vänster sida om likhetstecknet. Vi börjar med att rensa bort minus 12. Det får jag bort genom att ta plus 12 på båda sidor om likhetstecknet. Vi skriver rent 74 plus 12. Det är 86 som är lika med 1,6. Och för att få bort 1,6 gånger x motsatt räknesätt i multiplikation är ju division, så då dividerar vi med 1,6 på båda sidor om likhetstecknet, för då kan vi förkorta bort 1,6. Och 86 dividerat med 1,6 är 53,75, får vi ta på mina räknaren, som är lika med x. Vi kan också skriva x först om vi skulle vilja. Det här är precis samma sak i B-uppgiften. Då ska vi lösa när det står 750 som är lika med 0,35x plus 50. Och då börjar vi med att få bort plus 50, och det får vi genom att ta minus 50 enligt balansmetoden. Och då måste vi ha likadant på andra sidan om likhetstecknet. 750 minus 50, då får jag 700 kvar där som är lika med 0,35x. Och nu vill jag få bort 0,35, motsatt räknesätt till multiplikation som står här, är ju division, så då dividerar jag med 0,35 och då måste jag göra likadant på andra sidan. Nu kan jag förkorta bort 0,35 och 700 dividerat med 0,35, det är 2000. Så 2000 är lika med x, eller x är lika med 2000. Vi dividerar ju med ett tal som är mindre än 1. Därav får vi en täljare som är större nu. Eller ett svar som är större. Och i C-uppgiften så har vi att det står x dividerat med 3 minus 10 som är lika med 7. Jag börjar med att vilja få bort minus 10, och det får jag genom att ta plus 10 på båda sidorna. Och då har jag x dividerat med 3 är lika med 7 plus 10 som är 17. Och sen har jag x dividerat med 3 nu, motsatt räknesätt till division är multiplikation. Så då multiplicerar jag med en 3 på båda sidor om likhetstecknet för att kunna förkorta bort 3:orna. Så har jag x är lika med 17 gånger 3 som är 51. Och slutligen en D-uppgift där vi har x dividerat med 2 som är lika med 3/8. Och vi vill enbart ha x kvar på vänster sida om likhetstecknet. Division på en 2, då multiplicerar vi med en 2. Och då måste jag multiplicera med 2 på andra sidan. Nu kan jag förkorta bort mina 2 på vänster sida om likhetstecknet. Och då får jag att x är lika med 3 gånger 2 dividerat med 8. Och detta är ju lika med 6/8, men det här kan vi förenkla lite. Vi kan dividera en 2 i täljare och i nämnare och ändå få heltal. Så jag får 3/4. Och skulle jag vilja ha det i decimalform så är det 0,75.